går ut med bilen, hela familjen går ut med bilen, hela familjen går ut med bilen, hela familjen går ut med bilen, går ut med bilen, hela familjen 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 går ut med bilen. Ja, säg mig, redaktör Gunnar Westberg, vad är det som försiggår här egentligen? Ja, det är klart man måste ha hela familjen med sig till hjälp när man ska gå ut med bilen på morgnarna som jag gör. Jaha, varför gör ni det då? Ja, det är i samråd med myndigheterna som jag gör så. På vilket sätt då? Ja, det började med de här väldiga snöfallen som var i årsskiftet. Då vädjade ju myndigheterna till att man skulle lämna bilen hemma. Inte åka ner i stan och störa snösvängen med. Men det tyckte jag var utmärkt, så jag lämnade bilen hemma. Och det, hemma det är här för mig, det, vi bor ju precis mitt över gatan här. Och där stod den ett tag, som en stor snöhög. Och det var ju bra. Men sen en dag så ringde det från polishuset. Det var en utredningsman som sa att jag nu var brottsling vid orden för att det här var en 24-timmars parkering. Och här fick man inte stå mer än 24 timmar, så var bestämmelsen. Och det blev polisförhör och jag fick naturligtvis medge förseelsen, men jag ansåg att det fanns förmildrande omständigheter. Här var hundratals platser oanvända under den tiden. Det var som en stor snööken och jag sa att vi står inte i vägen på något sätt, så jag. Och vi lovar att vi ska flytta oss så fort det på något sätt aktualiseras, det krävs. Så det är det ni håller på med nu här då? Ja, då, han sa alltså det att det är bestämmelse, ni får inte stå mer än 24 timmar på samma plats. Vare sig det är sommar eller vinter, vare sig det finns platser lediga eller inte. Och då sa jag då i min troskyldighet att om vi nu går ner hela familjen varje dag då, varje morgon och flyttar på bilen 2 decimeter åt sidan, går det bra det? Ja visst, sa han, det går alldeles utmärkt. Och då blev jag lite häpen att fråga en gång till. Alltså, vi flyttar 2 decimeter ena dagen och nästa dag flyttar vi tillbaka 2 decimeter och sen håller vi på fram och tillbaka. Så kan vi göra det hela ända fram till våren då, så jag. Visst, sa han, det går förträffligt, bara ni inte står på samma plats med den 24 timmar. Och men jag förstår, men varför håller ni på att sopa bilen när ni inte ska använda den då? Ja, det är också i samråd med myndigheterna, för ordningsmakten rådde mig till det. De sa att varje gång ni flyttar på bilen så sopar jag av den också så den inte verkar oanvänd. Går ut med bilen, hela familjen går ut med bilen, hela familjen går ut med bilen.